Och som tur är så har vi lyckats få Ellen och Gösta att komma hit ifrån Historiska museerna och berätta om sajten Sveriges historia, som är en sajt för digitala lärresurser. Och jag ska inte prata så mycket mer än så, utan jag kommer lämna över ordet direkt till, jag tror det är Gösta kanske. Tack så mycket. Tanken med att vi presenterar det här är väl att ni ska få ett litet begrepp om vad vi arbetar med på Statens historiska museer. Sverigeshistoria.se är från början ett projekt som ursprungligen hette Det gemensamma rummet, eller Det gemensamma historierummet, som var ett forskningsprojekt i samarbete med Karlstad och Stockholms universitet. Det var Stockholms stad, utbildningsförvaltningen, Kirchner Center och faktiskt även med mycket benäget pengabistånd från Riksantikvarieämbetet. Jag tror att det var någonting i stil med 2 miljoner vi fick från Riksantikvarieämbetet. Det här projektet, det var ursprungligen en tanke om att just kunna skapa en slags plattform för undervisningsresurser. Men då helt och hållet med inriktning på undervisningsresurser som hanterar integration, migration och kulturmöten. Det här har ju förändrats lite grann under arbetets gång. Nu sedan 2020 så är det inte längre ett projekt, utan det är en del av linjeverksamheten på Statens historiska museer. Så det är ju en förvaltningsfråga och där SOM har tagit på sig den uppgiften att agera redaktion för Sverigeshistoria.se. Idag så är fokus mellanstadiet och högstadiet, och det är inte enbart då lektionsmaterial som rör migration och kulturmöten, utan det engagerar egentligen hela spektrat som ligger under kursplanen för historia. Och som ni säkerligen känner till så kommer kursplanen att förändras lite grann, men i stort så innebär det inte någonting större för vår verksamhet, utan vi bara anpassar oss till den nya kursplanen som kommer under nästa år. Tanken med det här är ju att det ska vara bärkraftiga lektioner där lärarna kan gå in och dels få inspiration men också konkret handledning om det är så att man vill ha ett lektionstillfälle om ett specifikt ämne. Det som är tanken och som vi har, tycker jag, följt väldigt väl är ju att varje lektion ska ha sin utgångspunkt i ett föremål. Och det har ju den anledningen att vi är museer. Och museernas raison d'être, om jag får säga det själv, så är just det att vi har föremål i våra samlingar. Sen kan det vara immateriella föremål i egenskap av berättelser eller liknande. Det är inte poängen, utan att vi har någonting som vi förvaltar, ett kulturarv som vi förvaltar, och det är det ska ta sitt utgångspunkt i. Själva arbetet med plattformen har ju gått i olika stadier. De ursprungliga samarbetspartnerna, som var väl ett knappt tiotal museer, bidrog redan för 2, 3 år sedan med material till plattformen. Sen har ju allting utvecklats i rask takt, inte minst när vi faktiskt kom till att få en webbyrå som kunde göra själva plattformen. Och då märkte vi också att det medium som vi har valt och den struktur som finns på själva sidan har också i många avseenden styrt det som vi arbetar med. På gott och ont. I många avseenden skulle jag säga att det har förenklat processen som vi nu har kommit in i. Det här är ju första året som det är en enskild verksamhet med en enskild liten redaktion. Vi är på pappret än så länge 4 personer som arbetar med, men jag ska säga inte dagligen och stundligen arbetar med det här, men vi är alltså 4 personer i redaktionen som hjälps åt.
Och vi har nu fått upp en, tycker jag, en väldigt bra arbetsmetodik i lektionsframställningen. Det som är mycket glädjande är att det är ett stort gensvar från museerna. Vi har nu 30 museer som samarbetspartners och vi har ytterligare en handfull som väntar på att få komma med i samarbetet under hösten. Det är först och främst museer, men vi har också Riksantikvarieämbetets arkiv till exempel och Gävleborgs arkiv förväntas komma in till hösten. Sen har vi även ett embryo till samarbete med UR också, men vi får se lite grann vart hem det går. Så det som är väldigt tydligt är att det är en plattform och en verksamhet som är för i museumått mätt exceptionell, skulle jag vilja säga, där så många museer kan bidra till en verksamhet på det här sättet. Och jag tänker mig nästan att Ellen får förklara lite grann mer hur det ser ut, vad vi gör. Och ja, golvet är ditt, Ellen. Tack så mycket. Precis, det är jättespännande och jag tänkte att jag visar det lite hur det ser ut helt enkelt. Så jag kommer dela Sveriges historia sidan med er. Det är säkert så att flera av er redan har varit inne här och kikat, men jag väljer ändå att visa lite och berättar hur vi har tänkt kring det här konceptet. Så det här är första sidan, så det ser ut när man kommer in. Och egentligen är det elevsidan, så det finns också en lärardel, det kan ni se här uppe. Då kommer man mer till en lista där man kan bläddra sig fram. Men här har ni då tidslinjen som vi börjar med. Och precis som Gösta sa så är det ju mellan- och högstadiet just nu som vi arbetar med. Och därför sträcker sig tidslinjen från 800-tal och fram till nutid. Vi har ingen lektion än i 2000-talet, men jag hoppas att det ska komma snart. Och då ser det då ut så att man klickar in på ett århundrade och här finns sekelkarta. Man ser lite hur gränserna såg ut och även en liten fördjupning om själva seklet då, just om nu när vi är inne på 1300-talet. Så om vi backar tillbaka, om vi går ner här när vi är inne på 1300-talet så kommer då lektionerna som finns med. Och på första sidan så har ni ju en liten text där man drar över och sen så också vilken årskurs de riktar sig till. Och jag tänker vi kan ju kika in på en av lektionerna. Det här är min favoritlektion. För det är så mycket skelett med. Det tycker jag är extra roligt. Men då har vi två stycken sidor som går liksom parallellt med varandra kan man säga. Då en elevsida och en lärarsida eller som en lärarhandledning. Nu är vi inne på elevsidan. Och då är det texter och sen så brukar det vara lite olika hur man då presenterar de här föremålen som lektionerna kretsar kring. I det här så är det 3D-skanningar som är liksom lite lektionsmaterialet och det man får arbeta med. Och det är jätteroligt tycker jag att vi har lyckats få det. Och jag tror att vi också kommer få lite fler 3D-skanningar. Kanske till hösten eller så. På lite andra föremål. Så här är då ett sätt som man kan presentera sin lektion. Många använder sig av kartor eller av bilder också där man kan framställa det på olika sätt. Och då varvas de här bilderna, det kan vara filmer och ljud också, har vi på lite andra lektioner, med citat eller texter som är skrivna då för att, så att de ska kunna rikta sig till de årskurserna som lektionen sedan riktar sig till också. Och om vi går längst ner på sidan så kan man trycka sig in även på lärarhandledningen. Och då får man en sida som till början ser ganska likadan ut. Men kommer man lite längre ner i innehållet så ser ni att det är lite annat innehåll. Och där har vi då koppling till skolans kursplan och även olika övningar
som man kan göra då med sin klass. Och då är det kopplat till materialet som finns på elevsidan. Och det här ska då fungera liksom som ett stöd för lärarna i sin undervisning. Jag tänkte faktiskt inte visa jättemycket mer på hemsidan, utan ni får jättegärna gå in där själva och kika runt när ni har tid. Men däremot tänkte jag prata lite om hur vi har haft kontakten och samarbetet med skolan. Jag arbetar främst då med skolkontakten, och som många av er säkert vet så kan det vara lite knepigt att få kontakt med lärare och få till ett bra samarbete. Lärare har ofta väldigt, väldigt mycket att göra, kort om tid, och de har mycket som de ska få in på sin arbetstid helt enkelt. Men vi har haft lite olika sätt som ändå har fungerat ganska bra för oss. För dels har vi ju velat se till att de här lektionerna som vi publicerar funkar bra för lärare. Det är ju liksom för lärarna som vi gör de här lektionerna. Och därför testas alla lektioner innan de publiceras. Och antingen då av de museerna som gör lektionerna. Och sen så har vi också ibland när det är väldigt svårt att få till eller hitta lärare helt enkelt som kan testa, så har vi också hjälpt till att hitta lärare då som kan få ut och testa de här lektionerna. Vi har använt oss av fokusgrupper också, där lärare har fått fundera och diskutera hur sidan ska utvecklas. Det är ju intressant att även fast det här är linjeverksamhet och det här liksom finns nu i vårt arbete, så är det ju någonting som utvecklas hela tiden, vilket också är väldigt roligt. Både att det kommer nya lektioner, men att vi kan fundera på hur vi vill lägga upp hela sidan. Och vi har fått jättemycket positiv feedback från de lärarna som har testat hemsidan. Jag tror många är väldigt glada över att det också finns en sida som de behöver liksom inte faktachecka någonting när man kommer in på den här sidan. Utan här har man ett material som redan är faktacheckat då av museerna, och sen så levereras det här ut till lärarna. Och vi kommer även senare i början av sommaren ha en lärarträff och gå igenom lite grundligare, och sen så har vi även haft kontakt med lärarutbildningar och liknande. Jag tror att det var allt jag ville säga. Har du någonting att tillägga, Gösta? Har jag glömt någonting? Nej, jag tittade på frågorna som kom i chatten. Och innan du tar det, jag tänkte bara ställa frågan, om man är ett museum eller arkiv eller någon annan kulturarvsinstitution som är intresserad av att delta, hur gör man då? Jag hittar någon som kan introducera dig till denna selekta skara. Nej, det är absolut enklast är det att skicka ett mejl till vår infoadress. Alternativt att skicka ett mejl till någon av oss som arbetar med det, men då måste man ju naturligtvis veta vilka det är. Och det är kanske inte allom bekant, men enklast är att skicka ett mejl till info@sverigeshistoria.se. Absolut enklast. Bra, tack. Ska vi ta frågorna då? Det kan vi göra. Okej. Första frågan är ju om det är så att vi i redaktionen ser till att det inte blir för många lektioner med liknande innehåll. Och det är ju naturligtvis någonting som vi hela tiden, utvecklandet av sidan är ju medvetet. Dels när det gäller samarbetspartners. Vi aktivt söker upp museer ibland för att kunna täcka in så mycket av Sverige som möjligt. För det är klart att museerna är också centrerade kring centralorter och i södra Sverige, men vi vill samtidigt få in fler samarbeten med övriga delar av landet. Och i det här arbetet med att utveckla sverigeshistoria.se så
finns också att se till att det inte blir enbart lektioner som handlar om 1800-talet eller att det är enbart depåfynd från 800-talet eller någonting åt det hållet. Men det är klart att museerna i stort har väldigt likartade samlingar och det har ju sin grund i att de flesta museer är skapelser av sent 1800-tal och 1900-tal när man hade en viss praxis i insamling av föremål och det präglar ju också för vår tid på det sättet. Men det krävs egentligen att man är vaken i arbetet. Andra frågan som jag ser är hur stor budget vi har och har haft för uppbyggnad. Ja, jag nämnde de här 2 miljoner i projektpengar. Jag är inte riktigt säker på om det var ytterligare pengar som projektet fick i övrigt. Sen så har väl själva uppbyggnadsarbetet av plattformen tror jag kommit på någonstans runt, ja vad kan det vara? Det är några hundratusen alla gånger. Jag tittar här på ett Excelblad om ni undrar vad jag hummar om. Vi talar om ungefär 450 000 totalt sett i utvecklingsarbete av plattformen och kommunikationsarbete och kampanjer och sådana saker. Sen så vet jag inte exakt vad som är budgeterat per år. Men vi är som sagt 4 personer som är aktiva i redaktionen. Därtill så är det ju 2 personer som hjälper till för att lägga in saker i systemet. Och sen så har vi ytterligare naturligtvis den digitala avdelningen med grundstrukturen och så, men det är ytterligare. Sen är det ju det att SOM i stort gör ju ett pågående arbete med alla webbplatser för myndighetens samtliga verksamheter. För tillfället så gör vi till exempel Livrustkammarens webb. Och det innebär att det är samma webbbyrå som arbetar med allt. Och det är det att vissa byggblock som vi då tar fram sig för Livrustkammaren kan också användas för sverigeshistoria.se och vice versa. Så att de här korsbefruktar varann och på det sättet så får ju vi också ta del av utvecklingspengar som är från andra museer och plattformar inom myndigheten.